stilla in i ögon också de problem. Och vi kan... Så förutsättningarna för finallagen är perfekta. Ja, det ska vi. Tack mycket Cecilia. Jag lullar vidare in när vi har några. Ni kommer panik i obesegrade genom gruppspelet. Team 11s. Jag åkte på en snöplig förlust. Som att många av de andra lagen när jag tittar i kompani. Vi säger också att det är ett slutspel, vilket betyder att om det blir lika så avgörs matchen på så kallade victory throws, som lite av Jukigassens straffsparkar. Kom igen nu! Vad ska du? Kom igen nu! Alla spelare får kasta mot en snöstaty som ska försöka kom ner. Exakt som en straffsparksregel i fotbollen som gjort flest mål som den vinner. Kom igen nu! Kom igen nu! Bra! Bra i mål. Har gjort. Men vänner i kompani med Örejämna. Team 11s blåa. 3,3 minuter gjort i Gassi kvartsfinalet. SM 2010. Kom igen nu! Kom attacka från hotellet i Mellos och finna var ändå träffad.
bakåt. Bakgrundsspelaren kommer 6, tredje kompen är inte mycket tid. Verkar som att din kompen tar betryggande första set i första kvartsfinalen. Gick och tittar på klockan. High touch i hindret. Bollen måste alltså bli riktigt på för att det ska bli fel folk. Vatten skulle ut det. Touchar av hindret.